Tom Dooley på bas. Vi har två ackord, D-dur och A7 som också är ett durackord. Vi spelar grundtonerna till dessa två ackord. Grundtonen i ackordet D-dur heter D. Grundtonen i ackordet A7 heter A. Tonen D finns på femte bandet på A-strängen. Grodan dansar aldrig A. 1, 2, 3, 4, 5. Där har vi tonen D. Tonen A finns på femte bandet på E-strängen. Grodan dansar aldrig ensam. Det här är E-strängen. 1, 2, 3, 4, 5. Där har vi tonen A. Det är alltså tonen D och tonen A det handlar om. Vi kan spela på ettan och trean i takten. Då blir det 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head and cry. Hang down your head, Tom Dooley. Poor boy, you're bound to die. Så det är först D, sen A och sen tillbaka. Vi kan också spela någonting som heter växelbas. Om vi är på D så växlar man med kvinten, alltså Ds kvint. Och kvinten har man alltid på det här avståndet på en bas. Så det blir alltså på D-strängens sjunde band. Då växlar man med kvinten, därför heter det växelbas. D, kvint, D, kvint. På A har vi grundtonen A här. Ja, kvinten är på samma avstånd. Så då blir det alltså på A-strängens sjunde band. A, kvint, A, kvint. Då blir det så här. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head and cry. Tom Dooley, poor boy, you're bound to die. Vi kan också använda oss utav basuppgång. A, B, sis, D. A, B på samma sträng, sjunde bandet. Sis på A-strängen, fjärde bandet. Och sen D. Då kan man spela så här. Som en intro. A, B, sis, hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head and cry. Hang down your head, Tom Dooley. Poor boy, you're bound to die. Uppgången är att run a mountain. Och så vidare.